Just nu så är sortinerna som rullar under. Kan vi då se en fotografsparv som man bara kan se under februari på vintern. Den tittar oftast fram under enduro-tävlingar och annan action. Och nu försvann den där. Försvann den. Se om vi hittar den igen. Jag vet att den är där. De är inte så snabba. Inte så kloka heller. De har svårt för att flyga. Jag kan se allt, han rör sig.